Har startat filma. Osman. Ja, det har den. Vad menar du? Jag startade filma. Kan du inte prata riktigt eller? Ja, det kan jag. Ingen protest. Stick nu. Okej. Ja. Nej. Vad tror du det? Tja, förlåt för lilla åsnan där. Han var lite knäppa. I alla fall, jag vill bara säga att det kommer ut videos 3 gånger om veckan. Exakt 3. Eller 2. Nej, förlåt. 2 gånger i veckan. Det är det som gäller. Guys. Girls. Det är det som gäller. Men om vi har lust att göra en Adam Talkshow så blir det ju liksom 3. Adam Talkshow är en ny grej som vi inte har börjat riktigt med än. Men det är det att jag pratar med de som har varit med i videoserna. Och då så börjar vi ju såklart med Sam och Arvid. De är inte här just nu, jag vet inte varför. De har stuckit iväg från denna. I alla fall, jag är här för att berätta att ni kan titta på ett Ni kan titta på en annan video och ni klickar här just nu. Där. Ni klickar här så ser ni ett annat videoklipp. Trance Attack. Klicka. Okej, jag håller kvar handen om 3, 2, 1, 0. Så kommer den här videon vara slut. Hej då!